Hej allihopa, mitt namn är Isabella Winroth. Jag går under artistnamnet Bella Winth. Jag är 28 år gammal, jag kommer ifrån Kristianstad i Skåne. Jag har hållit på med musik hela mitt liv typ. Gått i olika musikskolor och pluggat musik utomlands. Men nyligen så swappade jag från engelska till svenska. Så numera skriver jag musik på svenska. Och har släppt min första singel, Ditt namn står skrivet på den här. Och nu då min andra svenska singel som heter Så springer jag. Så springer jag handlar om att man inte vågar släppa in någon, för man är rädd att bli sårad. Så låten handlar om att man liksom har träffat någon som man tror är bra, eller den har behandlat en bra ändå. Men man vågar liksom inte släppa in den hela vägen, för när de kommer för nära så springer man åt andra hållet. Det är lite det den handlar om. Och det här att man inte riktigt kan ställa sin stolthet och bara köra, utan man blir så här, men jag måste skydda mig själv, jag måste skydda mitt hjärta liksom. Att liksom rädslan för att släppa in någon, och så fort man kommer för nära så springer man åt andra hållet för att man blir rädd. Den första konserten jag gick på, undrar om inte det var Westlife. När Westlife var i Skandinavium i Göteborg. Jag tror det var den första så här stora liksom arenakonserten jag var på. Min favoritlåt just nu är en låt som heter Kom för att se dig gå, med en svensk artist som heter Petrus. Alltså jag har den låten så mycket på hjärnan, jag älskar den. Jag kanske kan spela lite av den här, jag har förberett lite. Jag blir väldigt inspirerad. Alltså nu, sen jag började skriva på svenska, så det som inspirerar mig är ju saker som jag själv känner. Mina egna känslor och saker jag själv upplever och är med om. Så ofta är det att jag känner en känsla, jag skriver om den. Och sen så pusslar jag och mitt team ihop en bra låt. Oftast utifrån någon låt jag hört som jag tänkte, fan det här var coolt. Eller ska vi inte göra någonting baserat på det här liksom. Typ som Så springer jag går i tretakt. Där kände jag lite att jag ville ha, jag vet inte varför, men Perfect med Ed Sheeran går också i tretakt. Och det var lite den som jag hade på huvudet typ när jag skulle skriva den här låten. För jag kände så här, det är nog kärlekslåt. Fast Perfect är ju typ en bröllopslåt. Men ja, det här handlar ju lite mer om osäker kärlek typ. Så jag vet inte, jag skulle säga att låtar som har ett visst sound som ger mig en viss känsla kan inspirera mig till att göra en låt som ger samma känsla. Men texterna inspireras jag av mig själv, mitt eget liv, mina egna känslor. Då skriver jag ofta ner direkt när jag tänker på någonting och försöker få det och bli exakt som det faktiskt känns och exakt som det faktiskt var i låtarna sen liksom.